arbete åt alla kvinnor som män, det är den absolut viktigaste jämlikhets- och jämställdhetsfrågan för oss. Kvinnors inträde på arbetsmarknaden har varit den mest största jämställdhetsreformen i vårt land. För oss socialdemokrater innebär jämställdhet att kvinnor och män ska ha samma makt att forma samhället och sina egna liv. Vi socialdemokrater har i decennier arbetat hårt för ett mer jämställt samhälle. I fokus har varit naturligtvis att bygga en förskola som möjliggör inträdet på arbetsmarknaden för kvinnor. Men också ett samhälle där män och kvinnor har möjlighet att kombinera familjeansvar med arbete. Och jag är mycket stolt över det arbete som vi tillsammans med andra partier har uppnått i vårt land. För det är faktiskt så att vi har världens mest generösa föräldraförsäkring. Och vi har också en förskola i världsklass. Men för den sakens skull så finns ju ingen anledning att vara helt nöjd. Luta sig tillbaka eller säga att om 20 år så, ja då är vi nog där. För det är så att de senaste 5 åren så har alliansen, tycker jag, drivit jämställdhetsfrågorna åt fel håll. Om man vill så kan man vara så fräck som man skulle säga att man faktiskt tar dem tillbaka till 50-talets hemmafruideal i vissa stycken. För istället för att satsa på högre kvalitet inom förskolan och mer personal inom den, så har man valt att sänka skatterna och införa ett vårdnadsbidrag som tar pengar från förskolan. Jag vet första året 2007 när alliansen tillträdde, 667 000 drogs in då ifrån förskolan och så har det sett ut ungefär. Det är så att den ekonomiska politiken som alliansen för, den drabbar kvinnor hårt i vårt land och det främjar inte jämställdheten. Gapet mellan mäns och kvinnors löner har ökat med mer än 1000 kronor i månaden. 60% av de ungefär 150 miljarder, 1500 miljarder kronor som man har sänkt skatten med, de har gått till män. Skattesänkningarna de betalas ju oftast genom sänkt kvalitet i välfärden. Och det innebär ju att nedskärningarna sker inom kvinnodominerade yrken. I landet förra året så var det 25 000 färre anställda i offentlig sektor. Här i Kungälv säger det moderata kommunalrådet att 300 ska bort helst. Man kan också se att nedmonteringen av sjukförsäkringen har lett till att tiotusentals sjukskrivna har utförsäkrats. En majoritet av dessa är också kvinnor. Under de 5 år som alliansen har styrt Kungälv så blev jag väldigt, också andra socialdemokrater, vänsterpartister och miljöpartister, väldigt besvikna när vi hade lagt en motion och fått igång ett arbete med att satsa 4-5 miljoner kronor om året för att utjämna osakliga löneskillnader mellan olika yrkeskategorier. Och vi vet ju att det är främjande kvinnor. Där drog alliansen in de pengarna 2007 och sen ville man minska dem 2008-2009. Men de fick lite apropå av lagen så de kunde inte riktigt göra det även om de försökte och föreslog det. Jag är glad för att lagen som kom till då på 80-talet faktiskt är bra ibland i politiken. Vi socialdemokrater vi vill gå vidare i de här frågorna. Vi vill öka och förbättra tillgängligheten så att alla som jobbar på helger och kvällar ska ha rätt till barnomsorg. Vi vill också att barn till föräldralediga och arbetslösa ska ha rätt till minst 30 timmar i veckan, inte som 15 timmar idag. Socialdemokraterna vill också satsa stora resurser på att förstärka förskolan, bygga förskolor och minska barngrupperna. Om ungefär dryga 1000 dagar är det val. Bra! Och